Atenció a la contra, perquè s'ha... perillosa balón, segon pal, arribarà ahí a la rematada i gol. Remadia fora de joc, demanen fora de joc, o què diuen els jugadors de Villarreal? Bueno, la qüestió és que en el minut 60 este jugador revoluciona el partit i la rematada de Otman. Han fastnar och är Lajunifer 2-0. Dideläng som får sådana problem i uppspelsfasen. Och Lajuni tillbaka från skada. Och han är det som tid den första halvleken. Och där är försöket. En andra skärk. Oj, upp i taket. Och han är tvåmålsskytt. Amor Lajuni. En tvåmålsledning. Josef. Ja, den är bra! Så bra att det är 3-1 för gästerna. Ja, det blir en passning till Inusa. Och Inusa med sin snabbhet förbi. Och inspel och den där styrs i mål. Ali Josef. Precis som Lajuni, tvåmålsskytt. När Josef bara vinklar den där. Fattig mot Nyman. Flaggan är nere. Nyman i mål! Jättefin boll av Nefati i det här läget. Slår den bakom på en Nyman som tar de här otroligt smarta löpningarna. Now here at the heart of things again, looking for Samani, who's doing really well to pull it back, and that's a fine goal for Sheffield United, finished by Andre Brooks. Great work down the left-hand side. O'Hare and Slimani getting involved. Атакують хорвати, є удар по воротах, но на лінії воріт уже і Твардовський не міг допомогти, і за що тримається Лаграм, то врятував він ту ситуацію чи не найдорожчим. Ми бачимо і зреагував на цей удар Ворбанчича. Грам, хороший удар Ворбанчича, і вдалося йому ні в кого не влучити із футболістів Шахтаря, і спрямовує тут відданість.